Ja, hej och välkomna till en lång föreläsning i flera delar som kommer att handla om kapitlet Traktat om krigsmaskinen. Traktat om nomadologin, krigsmaskinen ur De lösa Guattaris tusen platåer. Och vad vi kommer göra här är att vi kommer att gå igenom den här, kan man säga, från sida för sida, inte riktigt, men i kronologisk ordning och diskutera lite och förklara kanske vad den innehåller. Men först kanske vi ska börja med att placera den här texten lite i historien. Ja, vi kanske ska säga någonting om omgivningarna. Vi bestämde oss helt enkelt för att ansluta lite till temat eller atmosfären i kapitlet med nomadologin och göra någonting annorlunda. Därför så sitter vi faktiskt ute i skogen, vilket är ett väldigt behagligt sätt att föreläsa på. Jag hoppas det är behagligt för er att titta på den här. Men tusen platåer. 1900 och Félix Guattari, ja. Skriver detta tillsammans. Skriver detta tillsammans. Boken kommer ut ungefär 1980, va? Ja. Ja. Och var befinner sig då den här boken, så att säga, i vilken kontext har den här boken? Och naturligtvis det är svårt, och så att säga omöjligt här och nu, att ge liksom en helt genomtäckande beskrivning av vad kontexten i vilken den här boken skrivs. Men vi ska försöka säga lite grann till kring det, och vi börjar egentligen lite innan 1968, Frankrike 50-60-talet. Rörelser som pekar på att det liksom, den franska staten är aningen för är totalitär, menar man. Ja, ja. Att den är repressiv och att den dessutom då går, det finns då från vänster en kritik av att den går i en slags kapitalistisk riktning med närhet till USA och så vidare. Ja, och Frankrike har ju, man ska ha det klart för sig att Frankrike har ju haft då under 50-talet då sitt eget Vietnam, nämligen frihetskriget i Algeriet, som var ett väldigt blodigt och väldigt omvälvande krig som där den franska militären bland annat gjorde sig skyldig till tortyr. Och Frankrike har under 50-60-talet, så att säga, varit under ganska mycket, den franska staten, under stor press. Bland annat utifrån Algerietkrisen och kriget i Algeriet, där då franska militären till exempel ansåg att man släppte Algeriet alldeles för enkelt. Vi hade en stor befolkning, fransk befolkning då, som bodde i Algeriet, de som kallade Pied Noir eller Svartfötterna då, till exempel Albert Camus var ju uppvuxen i Algeriet. Så att svek, alltså tanken om svek och att man hade svikit, nästan kanske i termer av en dolkstödslegend, va? Man hade släppt Algeriet. Den som satt som president i Frankrike vid den här tiden var ju då, alltså 50-60-talet, Charles de Gaulle, som kom tillbaka då efter kriget och var i exil under, i London under kriget och motståndsrörelse och så vidare. Så att det var, alltså den franska, Frankrike har varit under väldigt, väldigt stor omvälvning och press under ganska lång tid. Inte i termer av den franska revolutionen kanske, va? Men ändå så att säga inte kanske den stabilitet som vi, när vi tittar på Frankrike idag och tittar, och när vi så att säga från Sverige tittar på Frankrike, vi har ju, har ju varit mest inriktade på USA. Men det är situationen. Intellektuellt sett så har Frankrike under 40-50-talet, jag kan inte säga något exakt datum där, då blivit, man har fått en ganska stort genomslag för Hegel och Hegels tankar. Hegel, Marx, Freud är ju på tapeten. Samtidigt som en bieffekt av de här kolonialkrigen då i Nordafrika är ju också att man skickar forskare dit, antropologer, sociologer, bland annat Pierre Bourdieu hänger här. Och man tar hem, försöker förstå hur stamkulturerna fungerar, hur de olika beduinstammarna är organiserade. Och en sån import, kan man säga, intellektuell import som vi ser i den här kapitlet, är ju Ibn Khaldun, som på 1400-talet av många då menas vara den första sociologen som då gör en form av systematiska undersökningar av stamsamhällena och nomadkulturerna och hur de förhåller sig till uppbyggnaden av de
imperierna i Andalusien och abbasiderna och så vidare. De stora franska kolonierna fanns ju i Nordafrika och sen i södra havet, franska Nordafrika. Och det här, alltså vid den här tidpunkten då, så att säga, om vi tar 60-talet och mitten av 60-talet, så är den strömningen som vi kallar strukturalism då väldigt, väldigt stor i Frankrike, eller inflytelserik, med tänkare som antropologen Claude Lévi-Strauss, Louis Althusser, som faktiskt var Foucault. Vi har ju inte gått in på Foucault. Ni kanske har tittat på föreläsning som ligger ute med Michel Foucault, som studerade på en skola som heter École Normale Supérieure. Och Louis Althusser var hans lärare, tillika Jacques Derridas lärare och kanske sedan mera Pierre Bourdieu. Alltså, och då pratar vi Marx, va? Karl Marx som Louis Althusser var väldigt, väldigt influerad av. Vi har semiotiken då, Roland Barthes, och psykoanalytiken Jacques Lacan, som alla då så att säga har varit väldigt inspirerade av eller anses vara strukturalister. Och vad menar vi då med strukturalister, Kristoffer? Jo, aktörstruktur, alltså var, alltså när samhället förändras eller när i vår sociala så att säga omvärld, vad är det som styr oss? Är det så att säga strukturer, alltså sociala strukturer som styr oss, eller är det, ligger tonvikten på individen och individens göranden och låtanden? Och strukturer kan ju vara släktskap, till exempel släktskapsförhållanden som då Claude Lévi-Strauss tog upp. Det kan vara produktionsförhållanden då som styr samhället och samhällets utveckling då, Louis Althusser, Karl Marx. Eller det kan vara så att säga, och nu är vi inne på Jacques Lacan då, så att säga det undermedvetna då som struktureras av språket. Och vi har också strukturalismen i relation till sådana som de Saussure, alltså, och linguistes, alltså att språket formerar, alltså hur vi benämner olika saker formerar också hur vi tänker och så vidare. Så den här riktningen är ganska stor. Man brukar även räkna dit då Michel Foucault, i tidiga Michel Foucault till strukturalismen. Men vi ser gradvis då under 50- eller 60-talet hur man börjar röra sig bort ifrån den här så att säga väldigt hårda formen av strukturalism. Och det är Foucault är en av dem som börjar röra sig bort ifrån det här. Och vi får då det som man brukar kalla poststrukturalism, vilket då även Deleuze-Guattari räknas in. Precis, och det är mot bakgrund av strukturalismen och då det här problemet uppstår, kan man säga, som Deleuze-Guattari genom hela Tusen platåer i någon mening försöker att göra ett så att säga bidrag till, är ju relationen egentligen mellan det som är strukturerat, sedimenterat, det som är ordnat, det som är så att säga fast och trögrörligt, och å andra sidan det som rör sig snabbt, det som förändrar, det som skiftar i kvalitet, det som i någon mening är kreativt och destruktivt. För att problemet som uppstår i strukturalismen är ju att den blir alldeles för rigid i att den tänker sig att antingen så beror det på den ena eller andra orsaken. Det är det som strukturerar hela samhället. Men det som då blir ett problem här är ju att se förändringar på olika nivåer. Stora förändringar när samhällen omkullkastas eller växer fram. Men också små förändringar i det lokala, i det så att säga mikropolitiska. Och där någonstans börjar då Deleuze-Guattari plocka fram en arsenal av begrepp och som då genomsyrar hela Tusen platåer, men som där flera utav dem förekommer i just det här kapitlet som är kapitel 12 i den svenska översättningen, Traktat om nomadologin. Krigsmaskinen. Och man kan också säga så här, 68 va, så har vi ju en det är också en sån här en situation i Frankrike där då studentrörelsen, alltså 68-protesterna började, och de var ju inte bara i Frankrike, utan det fanns ju i England, det fanns i Sverige, även om de inte så att säga blev så stora som i Frankrike, men det var en ganska stor studentrörelse i Sverige då, vänsterinriktad, inspirerad av Marx och maoisten, alltså Mao då, maoismen, Tyskland. Men i Frankrike så växte ju den här, vi hade ju då så att säga nästan i princip ett undantagstillstånd i Frankrike, framförallt i Paris då under 68, och där så att säga den här protesterna, proteströrelsen då så att säga, under ett tag inbegrepp också inte bara studenter utan en yngre generation, utan även då så att säga arbetargenerationen som gick ut och protesterade på Paris gator. Och det var alltså så, läget var så pass allvarligt så att
De Gaulle då flydde ju från Paris och var 24 timmar på en fransk flygbas i Tyskland och ingen riktigt visste var De Gaulle var. Därför att läget var så pass instabilt, det stod alltså vägde kring vad den här proteströrelsen skulle ta, vilken väg den skulle ta. Sen kom De Gaulle tillbaka och den här, så att säga, det kortslöts, va? Alltså, studenterna stod till slut ganska ensamma i den här kampen då mot den franska staten som man då, precis som Kristoffer du sa i början här, var upplevdes då vara totalitär. Man hade inte gjort upp med egentligen med Algeriet, kriget överhuvudtaget, kapitalistiskt etc. etc. Så ett sätt att liksom se den här pendelrörelsen som sker 68 och sedan gå och titta genom historien kan man säga på andra liknande rörelser när vi har en stabil statsform som sedan utmanas utav en grupp revolutionärer och sedan i efterspelet så inträder ett nytt så att säga nolltillstånd eller status quo. Och hur ser egentligen den här rörelsen ut? Där är någonting då som Deleuze och Guattari så att säga försöker sätta tänderna i. Ja, och 1980 så till 81 så kom ju då den socialistiska regeringen, François Mitterrand slog Giscard d'Estaing då i valet 1980, tror jag, 1981, så tillträdde då François Mitterrand. Stora förhoppningar på den här socialistiska regeringen, men samtidigt under ytan så pågick ju någonting annat som så att säga på ett sätt då var ett slags en väldigt stor omvälvning, och det var ju i USA kom Ronald Reagan till makten under de här åren. Vi hade i Storbritannien hade redan Margaret Thatcher kommit till makten, och det här då så att säga räknas ju som så att säga den politiska genomslaget för nyliberalismen, som då förskjuter också i någon bemärkelse förskjuter tyngdpunkten bort ifrån så att säga strukturer. Margaret Thatcher försökte ju Ronald Reagan, det var ju tanken av att montera ner strukturerna, samhället drivs. Finns inget sånt sak som ett samhälle, som Margaret Thatcher för mig någon gång, det finns bara individer. Alltså en förskjutning mot aktören och aktörens göranden och låtanden snarare än att man betonar de strukturella elementen i samhället. Så det är också en så att säga en rörelse som börjar skönjas när så att säga Deleuze och Guattari också börjar skriva den här boken. Ja, om vi ska sätta på, vi kör en ljudkoll bara här och sen så klipper vi in nästa. Och jag ska ta lite kaffe också. Ja. Vi återkommer. Så då välkomna tillbaka. Då tänkte vi att vi faktiskt skulle gå och borra ner oss i den här texten. Eller i det här kapitlet. Ni har fått en bakgrund nu till det här verket och när det skrevs och vilka stora så att säga samhällsrörelser som föregick det och som följde strax på. Och alltså, det här är ett ganska långt kapitel. Och i början då, här kan vi också säga lite om begrepp och hur begreppen används. Så att i de första sidorna här så börjar Deleuze och Guattari introducera att det finns en motsättning här. Det finns två begrepp som är viktiga. Å ena sidan statsapparaten och å andra sidan krigsmaskinen. Och de här begreppen är så att säga varandras motpoler, samtidigt som de så att säga aldrig kanske förekommer i sin allra mest rena form, även om det finns historiska exempel på väldigt rigida statsapparater och exempel på i princip helt nomadiserade folkslag och kulturer. Så genom så att säga historien och när vi använder de här som analytiska begrepp så hittar man ofta olika typer av mellanlägen, och det är framförallt så att säga relationen mellan krigsmaskinen och statsapparaten och hur de här vecklar in sig i varandra, tar över varandra, utmanar varandra som står i fokus. Så den första så att säga metaforen här kan man säga som används är förhållandet mellan å ena sidan schackspelet och go-spelet. Och de introduceras här kanske för att de flesta känner till hur man spelar schack och inte lika många vet hur man spelar go. Men de menar Deleuze och Guattari att schack då är ett spel som så att säga fungerar enligt statsapparatens logik. Och med det menar de att schack har ju bestämda regler.
för vem som ska turordningen och hur de olika pjäserna kan förflytta sig och när man så att säga har vunnit spelet. Och varje pjäs har också ett enskilt värde i sig själv. De går ju olika på så att säga på brädet. Man kan säga att de varje olika, alltså kungen, drottningen, hästen, bonden, löparen och så vidare har specifika egenskaper som är fullkomligt statiska, det vill säga de är en form av essenser hos de olika schackpjäserna. Och schack går då ut på att man ska besegra sin motståndare och man ska så att säga vinna schackbrädet. Och så finns det alltid en upplösning. Den ena sidan går segrande ur striden och spelet är avgjort. Det finns väl i och för sig ett mellanläge när man kan... Du har remi och du har patt och så vidare. Men ändå grundförutsättningarna är det. Och man kämpar ju alltså utifrån den här så att säga, ganska rigida så att säga, strukturen för spelet. Så ska du alltså kämpa om ett visst territorium, alltså schackbrädet. Och du ska kunna kontrollera territoriet med hjälp av dina pjäser. Det är ju det som är schackmatt, att du har en fullständig kontroll över den andres kung. Över så att säga den area eller territorium som utgör schackbrädet. Man kan inte flytta någonstans utan att man står i schack hotas. Precis. Go däremot är ju väldigt mycket annorlunda. Det är väldigt annorlunda. Så att Go, å andra sidan så är brädet en så att säga en öppen yta. Man kan röra sig hur man vill. Och pjäserna i Go, eller de små runda stenarna då, är alla likvärdiga. De har inga specifika egenskaper som skiljer sig från varandra som vi har i schack. Och det vill säga, de får sin styrka inte genom att å ena sidan då som drottningen, som är den mest mäktiga pjäsen, har vissa egenskaper inneboende, utan den så att säga krigiska styrkan eller taktiska styrkan här får man genom att man formerar sig på olika sätt. Man ställer fram flera go-kulor eller go-stenar i en specifik konfiguration, och det gör att man då kan så att säga hålla ett territorium. Oh, precis. Här då så används detta som en slags första introducerande modell för å ena sidan schack då som statsapparaten och Go som den mera nomadiska krigsmaskinen, där man så att säga har olika kvalitativt olika strategier för att vinna spelet, där schack handlar om att besegra och förinta sin fiende enligt en viss typ av regler, en krigets regler, så är Go en mera så att säga taktisk. Det handlar om att hålla territorium på ett specifikt sätt som gör att man kan ringa in sin motståndare. Och det här är då, alltså det som Gattari då försöker göra här är ju egentligen att introducera igen två olika organisationsformer. Ja. Som vi också kan hitta, som vi ska ge exempel på då i dagens, så att säga, i samhället. Och och syftet är egentligen att prata om en slags ontologi, alltså en essens hos olika sätt att organisera, eller så att säga, essensen i hur så att säga, samhället då byggs upp av olika organisationsformer och hur de här organisationsformerna träder in i varandra, blandas med varandra, men ibland också, som vi ska se exempel på senare i den föreläsningen här, också kan särskiljas från varandra. Mm. Man kanske kan säga att det är ett slags försök till en slags heuristik, alltså idealtyp på något sätt, som vi finner till exempel i Max Weber och sociologer och så vidare. Så ett grundläggande drag för staten eller statsapparaten då är ju att den så att säga är en konserverande organisationsform. Den syftar till att hålla ett territorium. För det första, den är alltid territoriell. Och till exempel nationen Sverige, den har sina gränser och den gränsen går till Norge. Nu är gränsen stängd för att det är coronautbrott i Norge. Men det finns ett antal olika regler och det finns en lag som gäller för ett territorium. I Sverige så gäller Sveriges lag och den byggs upp då och hålls så att säga konserverad i en form där samhällsinstitutioner byggs upp för att så att säga
göra så att lagen omsätts i praktiken. Vi har en poliskår, vi har en skattemyndighet, finns i alla stater, alla statsapparater, har en form att så att säga beskatta de människor som bor där. Och man kan då så att säga i en statsapparat kan man bli medborgare. Vi är svenska medborgare, det finns danska medborgare och då så tillskrivs våra rättigheter och skyldigheter. Staten i termer av Hobbes och så vidare är det som garanterar medborgarnas säkerhet. Det är det som ordnar ett samhälle så att det inte är i kaos och flux. Det är man, en statsapparat är nödvändig för att man ska få sådana saker som rättssäkerhet. Ja, och också valsäkerhet. Tänk till exempel på att i Sverige har vi ju, en grundlag och vi har Svea rikets lag och så vidare. Här är den, så att säga, den konstitutionella debatten. Ibland flammar den upp, så att säga, hur, så att säga, vilken typ av grundlag och så vidare ska vi ha, hur ska våra val gå till och så vidare. Men ett enklare exempel kanske för att, så att säga, illustrera det Kristoffer pratade om precis är kanske USA. Ni som har följt nyheterna nu, så räkna hur många gånger ordet konstitution nämns i relation till det som har hänt i USA nu med val, med Donald Trumps valförlust och Joe Bidens tillträde och så vidare. USA så är frågan om, så att säga, lagen, konstitutionen, väldigt, väldigt levande och ett väldigt levande dokument som genomsyrar väldigt mycket av, så att säga, den politiska debatten i USA, får man ändå säga. Ja. Så att tänk på USA i relation, för att göra en illustration till, så att säga, Kristoffers definition här av statsapparaten och dess, så att säga, lagliga rigiditet. Precis, och en statsapparat behöver nödvändigtvis, en statsapparat kan vara helt fredlig. Det finns ju historiska exempel på hyfsat fredliga stater, i Sverige är ett sådant, och den primära funktionen för att hålla det är just att man har en poliskår av något sätt, eller några som håller ordning. Samtidigt då så är ju statsapparater en nödvändighet för en, så att säga, en fred, samtidigt som man innehar ett territorium. Det som då är, så att säga, motsatsen är det som vi har sagt här, det då kallar för krigsmaskinen, och som då är en helt annan typ av social organisering. Så i statsapparaten så att säga kan man bli en medborgare och man kan ha olika, så att säga, positioner i en hierarkisk statsapparat. Man kan vara kung, man kan vara president, man kan vara demokratiskt vald, eller man kan vara en despot, det kan vara en, så att säga, en diktatur eller en demokrati. Alla de här är variationer utav statsapparater. Men man kan också vara en krigare. Man kan också vara en krigare, ja. Och man kan också vara en nomad. Och då tittar Lösakas här på, så att säga, en annan aspekt. Alltså i varje territoriell stat så finns det alltid ett inslag av organisationsformer som är, så att säga, inte bestämda av staten och väldigt svåra att kontrollera. Till exempel släktband, klanband, gäng, olika typer av pakter, sammansvärjningar. Men det kan också finnas människor i en stat som inte, så att säga, är folkbokförd och bor på samma plats. Det vill säga de människor som rör sig från plats till plats. Något då som finns delvis då i bevarad form i olika typer av nomadiska samhällen. Och här kommer vi då till, liksom, Frankrike i Nordafrika ser hur till exempel beduinerna lever efter andra regler, en annan typ av sätt att hålla ordning mellan de olika beduinstammarna. Vi kan se det här då som det här kapitlet, så att säga, kulminerar i de medeltida steppsamhällena i Mongoliet, där vi har en nomadisk, så att säga, samhällsform som är den största eller mest vanliga. Och det kan också då även i helt moderna eller postmoderna samhällen som vi befinner oss i nu, så kan det finnas, så att säga, nomadiska sätt att leva även i en stat. Vi kan se det här i till exempel hur
människor i det så kallade intellektuella arbetet eller det som är kognitiva kapitalets arbete kan flytta från land till land och jobba, kan följa andra typer av multinationella bolag, kan vara en sån här exempel då på. Och vi har också så att säga legosoldaten som är en krigare, för att de målar ju upp en slags motsättning mellan så att säga krigaren som sådan gentemot statsapparaten, och krigaren kan ju vara inkorporerad i statsapparaten i den bemärkelsen av att säga man har en armé och så vidare, men det finns en slags motsättning någonstans mellan krigaren som figur och så att säga statsapparaten, och det kan man också tänka sig i relation till att det finns alltid ett latent hot i någon bemärkelse, även om det aldrig uttalas, kring att till exempel en militärkupp eller något liknande. Så att det man försöker förklara här och åskådliggöra är då så att säga de här två olika organisationsformerna som stöts och blöts och så att säga står i relation till varandra. Ja. Och ofta i en ganska fientlig relation, så staterna och statsapparaterna, de vill alltid kontrollera territorierna, de vill bevaka dess gränser, de bevakar sina undersåtar eller subjekt då med lagar och regler. Och de måste kunna beskatta flödena utav pengar och varor och så vidare, arbetet och så vidare. Allting detta försöker statsapparaten lägga under sig. Ja. Men det finns då alltid, även i statsapparaterna, saker som hela tiden undflyr det här då. Det finns konstellationer utav olika typer utav förbund, föreningar. Ibland skulle man kunna dra det så långt att man kan tänka sig att civilsamhället i någon mening står i motsats delvis till statsapparaterna, där man tänker sig då att en organisering som så att säga då så att säga blir problematisk för statsapparaten, eftersom statsapparaten måste ha kontroll på sina medborgare och kontroll på sitt territorium. Och det här står ju det är en nyckelpunkt här, därför att statsapparaten, den ultimata kontrollen som statsapparaten måste ha är ju över sin militär. Och om jag till exempel, vi kan gå tillbaka till när Joe Biden svor in, så fanns det under den här så att säga ceremonin, så paraderade då de vapenslagen med sina olika flaggor. Och där kan man ju tycka på något sätt det är mycket regalia och mycket så att säga, man visar upp fina uniformer och så vidare. Men det här handlar ju också om ett slags symboliskt sätt för krigsmaskinen eller militären i det här fallet då, som har den så att säga den ultimata makten, med tanke på alltså den mängd vapen och så att säga våld som så att säga latent härbärgeras i en så att säga en armé. Och den här paraderandet av flaggan är ju inte bara för att visa upp det som styrka, utan detta handlar ju också om så att säga hur militären då symboliskt sett visar att man står under statsapparatens så att säga makt. Ja. Den står under statsapparaten, och det finns ju en för tidningarna nu, så fanns det ju så att säga en skräck i relation till det stormningen Kapitolium, där man då i vissa sammanhang då undrade huruvida det skulle kunna finnas då folk som fanns i armén eller i nationalgardet då, som sympatiserade med de här personerna då, den här rörelsen som stormade Kapitolium. Kan vi lita på att trupperna håller Washington? Kan vi lita på att trupperna som ska då garantera säkerheten, att de verkligen gör detta? Och detta är en illustration i relation till den här inledningen av kapitlet, va, där Deleuze och Guattari går in på så att säga det här motsatsförhållandet och spänningen mellan så att säga krigsmaskinen och statsapparaten. Ja, så det är en första så att säga introduktion här, statsapparat och krigsmaskin, och i nästa stycke här så ska vi komma till vad det här får för konsekvenser för kunskapsteorin eller vetenskapsteorin. Men jag tänker att vi får göra en liten paus här för att se till att elden gör som den ska. Så, då tar vi del 3 i den här föreläsningen, och kan man säga så här, Kristoffer, att egentligen det som följer på det här kapitlet är så här olika sätt att gestalta den här, så att säga, det de har introducerat då i relation till schack och go och så vidare, krigsmaskinen, statsapparaten, hur det så att säga realiseras och gestaltas då i olika delar eller olika fenomen. Det vi kommer till nu är ju då så att säga vetenskapen och vetenskapsteorin. Precis, så om det då vi hade statsapparaten mot krigsmaskinen,
så har de så att säga sina motsvarigheter i kunskapsteorin i formen av å ena sidan då den kungliga vetenskapen som så att säga då har en mera statsapparatlik organisering och sätt att nå kunskap. Och den mindre vetenskapen som då är mer nomadisk och fungerar som en så att säga intellektuell krigsmaskin. Och det här är ju spännande på många sätt. Alltså, de första då begreppen här, statsapparaten, krigsmaskinen, får här så att säga sina motsvarigheter i att det finns olika sätt att organisera sig för att nå säker kunskap kan man säga då. Och här igen då så blir det som ett slags motsatsförhållande då mellan den kungliga vetenskapen och den mindre vetenskapen, eller minor science tror jag det är i den engelska översättningen. Mm. Ett spänningsförhållande. Ett spänningsförhållande. Och återigen då, det här med spänningsförhållande så menar vi att inslagen utav både en kunglig vetenskap och en så att säga nomadisk vetenskap eller mindre vetenskap kan vara så att säga i samma person kan ha den här samma forskare eller vetenskapsperson då kan så att säga både ha en mindre vetenskap och en större vetenskap i sig. Men för att ta de generella dragen då, så den kungliga vetenskapen, det är den vetenskapen som så att säga, ja, men väldigt mycket av det som vi förstår i normalmodellen över vetenskap faller inom detta kungliga vetenskap. Det är en vetenskap som syftar till att förstå helheter, att söka kunskap om generella lagbundenheter, naturlagarna eller sociala lagar när vi kommer till samhällsvetenskaperna eller vetenskaperna och så vidare. Att hitta det generella mönstret är den kungliga vetenskapen. Att skapa översikt, gärna i former av statistik och... Nu blåser röken på mig här. Och typexempel på kunglig vetenskap kan då vara till exempel just det som statsapparater nästan alltid har gjort. Det vill säga skapa kunskap om sin befolkning. Vi har folkbokföring, olika typer av census, vi har former för socialvetenskaper, medicinska vetenskaper, folkhälsovetenskap. Alla de här disciplinerna syftar till att förstå fenomenet liksom befolkningen som helhet. Vad är svenska folkets inställning till att vaccinera sig mot covid-19? Typ så vinden har vänt här helt plötsligt. Ja, det finns ingen lagbundenhet. Det är en nomadisk krigsmaskin som vi har här. Ja, jag duckar lite. Nej, då kanske jag kommer i bil. Ja. Sen, ni som, det som Kristoffer sa här, ni som när vi läser, när ni går in och läser Foucault sen, så kommer ni ju se likheterna här mellan då tanken om Foucaults tanke om populationen och så att säga, vi måste så att säga försvara samhället, vi måste få kunskap om samhället och så att här ansluter så att säga Deleuze till vem som anslöt till varandra, det vet vi inte. Vi kan säga så här att Foucault och Deleuze var goda vänner helt enkelt. De hade mycket kontakt men Foucaults tanke är ju att man så att säga ska skapa så att säga kunskap om populationen och också enskild individ och som vi inte går in för mycket på Foucault här, men hans tanke är ju att det här då är en form av maktutövning. Precis, så den kungliga vetenskapen är alltid så att säga institutionaliserad och organiserad och har en närhet till staten. Det är den legitima kunskapen, den kunskap som så att säga är användbar ur perspektivet av en statsapparat. En statsapparat måste veta om sina undersåtar. Vi måste veta vad de tycker och tänker, hur mycket pengar de har på banken och så vidare. Men det här gäller också inom då naturvetenskaper och teknik- och ingenjörsvetenskaper. Att ett sådant exempel kan vara att Sverige måste veta hur mycket järnmalm som finns så att vi kan så att säga ha gruvdrift. Och då kan man göra olika typer av undersökningar där man så att säga försöker täcka in ett territorium. Och den så att säga sättet att kontrollera
genom kunskap är ju att man hittar det generella och det lagbundna. Man kan inventera och säga att i Gästrikland finns potentiellt så här mycket järnmalm som kan, så att säga, och den har den här kvaliteten och så vidare. Den kontrollerande kunskapsformen. Mm. Precis. Och sen är själva, så att säga, produktionen av kunskap, så skiljer de så här också åt i form av att så att säga, den minor science då har, kan vi säga, en praktisk utgångspunkt. Alltså kunskapen kommer till genom att man då har ett, det vi kan kalla idag by learning by doing, i någon bemärkelse. Ja. Så en mindre vetenskap har inte då, så att säga, det generella nödvändigtvis som sitt mål, att nå säker kunskap genom generaliseringar och lagbundenheter, utan den mindre vetenskapen är mycket mera upptagen med att hitta enskildheter, kvaliteter eller haxiteter, ursäkta mitt uttal, men det vill säga singulariteter, enskilda saker. Vad är det som gäller i just det här fallet? Den lokala kunskapen är en mindre vetenskap. Den som inte nödvändigtvis är giltig för allt, utan vi vet att här har vi framför oss en lägereld, trä brinner med genomsnitt de här temperaturerna, och vi kan säga generella saker. Men just vad är det som gäller för just den här elden? Hur har vi kommit fram till att den har just den här intensiteten, den här värmeutstrålningen, den här typen av rök? Här har vi så att säga en så att säga praktisk kunskap som vi kan, så att säga, ta oss fram till bara genom att egentligen undersöka och ha en slags närhet till det som vi studerar. Mm. Det vi snurrar kring här är ju två begrepp som är, så att säga, genomgående för, så att säga, vetenskapsteori som ämne då, när, alltså, spänningen och relationen mellan det partikulära och det universella. Precis. Det som man då, å ena sidan, att söka och finna essenser, det är ju att hitta det, så att säga, det lagbundna och det eviga. Vad är essensen för en, här har vi en bit björk, tror jag, och den här var lite rutten, men vad är, så att säga, essensen för björken? Den har de här egenskaperna. Medans den mindre vetenskapen snarare är upptagen med accidenser eller specificiteter. Vad är det som gäller för just detta trästycke? Oavsett om det generella är mindre viktigt just nu. Och istället så kan man då titta på väldigt specifikt. Här ser vi att det kommer en kvist och hur fibrerna, så att säga, i träet är. Och om jag nu skulle till exempel vilja tälja en sked ur detta materialet med min kniv, så skulle jag behöva, så att säga, vända och vrida på just detta stycke trä. Den generella kunskapen om björkar tar mig inte särskilt långt, annat än att jag kan ha en vag förståelse av vad en bit björk kan göra. Men om jag nu ska sätta mig ner och tälja just i det här stycket trä, då måste jag och mina händer och min, så att säga, mera praktiska kunskap komma till tals. Och så att säga, jag måste ha en närhet till just detta stycket trä. Man har en kännedom om materialet och man har en erfarenhetsbaserad, så att säga, kunskap av att jag kanske har tält det här under väldigt lång tid. Och det här drar Deleuze och Guattari i boken då, eller Guattari, jag vet inte, Guattari, han var ju fransman, Guattari, ja, men han är fransman. Men de drar ju det och talar om det där byggandet av katedralen, alltså katedralbyggandet då, där de försöker åskådliggöra den här motsättningen mellan, så att säga murarna, som då hade då en mer minor kunskap. De har en erfarenhetsbaserad praktisk kunskap kring och en närhet till materialet, kontra då de stora arkitekterna som ritade de här byggnaderna, som då hade då en mer, så att säga, övergripande universell syn eller kunskap som man klev in i de här byggandet. Mm. Och för att bygga utav de stora franska katedralerna, och detta är ju under liksom medeltiden och sen så vidare in i barocken och så vidare, förutsatte ju att båda de här kunskapsformerna fanns. Å ena sidan så behövde en kung eller en furste eller någonting beställa detta, och det behövde ritas upp enligt vissa stilar och vad det var som, så att säga, en slags helhetsbild.
Det behövde anställas en massa människor. Mm. Allt ta fram pengar. Alltså att bygga en katedral, vilket var det största man kunde göra på medeltiden i Europa. Innebär bara en gigantisk logistisk apparat. Stenhuggare, murare, träbyggare, alla möjliga saker var man tvungen att ha för att skapa de här katedralerna. Men samtidigt då, för att rekrytera det här och för att få så att säga arbetet gjort, så behövde ju stenarna just huggas till, och att bygga de här gigantiska barocka fönstren som skulle vara så stora som möjligt. Så fanns varken då det liksom, matematiken kanske finns idag, jag vet inte, jag är inte expert på detta, men det gick liksom inte att räkna ut exakt hur man skulle göra. Det fanns begränsning i den tidens matematik och kungliga vetenskap, och man behövde också den praktiska kunskapen som fanns hos kringresande stenhuggare, murare, tillfälligt anställda, daglönare. De hade en erfarenhet och en kunskap då om precis hur, vilka stenar och hur de skulle huggas och hur man skulle placera dem i olika former och så vidare, för att man skulle kunna bygga hållbara och också vackra och konstnärligt utsmyckade, så att säga, katedraler. Mm, och när de här står, det är alltså två sidor utav katedralbyggandet som Deleuze och Guattari vill, och det kan då, å ena sidan kan det vara lyckat, det finns ju katedraler som har stått, gigantiska katedraler som har stått från 1100-talet i Frankrike, också Frankrike här, vi kan se oss de framför oss här, Chartres, Notre Dame, alla de här har stått länge, även om Notre Dame har brunnit och nu ska byggas upp. Ja, du har ju de här franska katedralerna, men vi ser ju, alltså du har ju exempel i Tyskland, du har i Österrike, du har i Storbritannien, Westminster Abbey. Och även om det är av senare datum, men ändå Uppsala domkyrka, Lunds domkyrka är äldre. Samtidigt som vi har i Andalusien, i södra Spanien, så har vi då två sorters byggnadskonst. Vi har katedralerna som är senare, men vi har moskéer och islamisk arkitektur som då också befinner sig i samma, kan man säga, spänning här mellan å ena sidan att få fram just hantverkare, konstnärer för en viss aspekt av bygget, samtidigt som det krävs ett helt imperium för att finansiera byggandet utav en gigantisk katedral eller ett moské. Mm. Så det behövs både en kunglig vetenskap, den som kan planera, kontrollera och mäta och väga och räkna på vad det är som krävs för att bygga det. Samtidigt som det behövs den här mindre vetenskapen, den praktiska kunskapen om stenhuggeri, måleri, mureri och så vidare. Och också organiseringen då, den så att säga kungliga vetenskapen är den som så att säga har en institution, som har en ingenjörs, så att säga, en uppsättning ingenjörer och byggarbetare som kan fördela arbetet och säga att här har vi en arkitekt som ritar, en ingenjör som sedan räknar ut, och sedan så har vi massvis med arbetare som bär stenarna, hugger stenarna, och så att säga vi får en arbetsdelning som är hierarkisk, överstår arkitekten och planläggaren. Sedan så kommer ingenjörerna, och längst ner så kommer alla dessa arbetare som man kan förbruka, som inte behöver kunna så himla mycket egentligen. Det är den ena organiseringen. Och sen så har vi då den mindre vetenskapen. De som är i olika typer av skrån, frimureri, ordenar, som har yrkeshemligheter, men också yrkesskicklighet som man bara, så att säga, för vidare med lärlingssystem och så vidare. Frimurarna är ju ett väldigt bra exempel på, så att säga, hur så att säga, det uppstod i relation till bland annat till katedralbyggandet, och där man då bildar ett, från början ett skråväsen, och också ett sätt att, så att säga, då bevaka då sin kunskap och så att säga sin position, och sedermera då så utvecklas ju då frimureriet till då, så att säga, ett ordenssällskap och till det vi ser idag, men det har sitt ursprung, så att säga, den här typen av, så att säga, det som Deleuze och Guattari pratar om här, och som i grund och botten handlar också om mycket, så att säga, motsatt spänning
inkorporering, relation mellan så att säga, krigsmaskinen och statsapparaten. Och ska vi säga någonting om så att säga, hur det här då kan, för det här är ju väldigt abstrakt, ska vi ta ner det till och prata till exempel, ge några exempel på hur det här då kan realiseras idag? Ja. Och ett sånt som vi kan realisera då i relation till det, så den praktiska kunskapen, det, den lokala kunskapen kontra den universella, det är ju ganska relation till exempel till vaccinationen nu, till exempel vi har vacciner som bör rullas ut för covid-19, SARS-CoV-19, covid, corona, där så att säga, alltså min kropp ser ju inte ut som Kristoffers kropp och den ser inte ut som någon av era kroppar heller. Vi skiljer oss alla åt i små, små detaljer. Det kan vara vår genetik som skiljer oss åt, eller det kan vara andra saker som gör, vilket gör att vi alltid reagerar olika på till exempel läkemedel och så vidare. Det man har gjort när det gäller vaccinationer är ju att man har testat det här på en population av människor. Kanske Sveriges population, men ett representativt urval av människor och sett att kanske en av tio eller en av tusen eller en av 10 000 eller en av 100 000 då så att säga, utvecklar en slags biverkningar på det här vaccinet. Och så är det med varje medicin vi tar. Jag menar, varje gång vi går till läkaren så frågar den om man är allergisk till exempel mot penicillin, och det finns i nästan varenda, eller ska finnas i varenda medicin en förteckning över biverkningar så att säga. Och där är det den lokala, så att säga, den lokala situationen, den lokala kunskapen kring att jag kanske reagerar negativt, men den stora populationen reagerar inte negativt. Och det är ett exempel på den här the minor knowledge, lokal kunskap, en lokal situation, lokalt i relation till materialet som du har. Vi pratade om en träbit här, men det kan ju lika gärna vara så att säga, den situation som råder i min kropp. Kontra då den stora massan, den kunskapen om så att säga, populationen som helhet. Man kan säga då inom medicinens fält att det finns en kunglig vetenskap på det medicinska fältet. Den som så att säga tittar på befolkningar i genomsnitt, den som tittar på sjukdomar ur ett så att säga helikopterperspektiv. Och sen så finns det en slags mindre medicin som handlar om min kropp eller den här specifika patienten. Vi har sådana begrepp som personcentrerad vård till exempel, som är en på gränsen till en slags att det är inte nödvändigtvis så att den här behandlingsformen som jag ger den här specifika patienten, att den är allmängiltig, utan den kanske gäller just här och nu för den här patienten givet de här olika sakerna. Läkare kan göra en bedömning som går emot de allmänna generella rekommendationerna just på grund av att läkaren i det här fallet då kanske ser just den singulära accidensen då, den här personen behöver detta. Men det behöver inte vara giltigt för alla patienter eller så vidare, utan jag gör bedömningen att just här så är det detta som gäller. Och det här är någonting som också då återspeglas i en annan diskussion inom så att säga kunskapsteorin som handlar om, finns det så att säga eviga en evig geometri till exempel. Vi kan tänka oss så att säga att det finns en perfekt cirkel eller en perfekt triangel eller en perfekt kvadrat och sådana saker. Det här är så att säga tankemässiga abstraktioner som vi har, en geometri som bygger på ideala förhållanden som vi kan räkna på och som är väldigt viktig om vi ska bygga någonting eller om vi ska göra någonting, så behöver vi en tillgång till den här kungliga perfekta geometrin. Men däremot då så om man tar till exempel här trästycket här då, så till exempel om jag ska tillverka någonting här, låt säga att jag ska göra en exakt 10 cm bräda, då kan jag så att säga mäta och använder mig av den här exterioritetskunskapen. Jag vet att jag har mått, jag vet att jag har olika saker. Jag kan beräkna densiteten och motståndet på det här träet och välja ett visst verktyg. Och sedan så kommer jag till punkten att när jag väl ska göra det här och göra detta, behandla materialet ute efter den här planen eller ritningen jag har, där jag har en perfekt cirkel eller en perfekt kvadrat i åtanke, så måste jag ändå ta fram min kniv och då sätta igång här. Och då inträder den här hantverksmässiga eller lokala kännedomen om att
här kan inte jag göra någonting runt här med min kniv eftersom här finns det en benknota. Jag måste antingen gå runt den eller välja ett annat stycke utav den. Och när jag väl sätter igång och tälja här så kommer jag ju aldrig kunna ha tälja någonting som är en perfekt cirkel eller en perfekt sfär eller en helt rak sak här. Geometrin finns ju bara som en slags abstraktion här. Och när jag väl har täljt ut någonting här så kommer jag komma med någonting som är kanske nära. Och ju exaktare mina instrument är, desto närmare det här kan jag då komma. Men om jag då dessutom ska göra något mer komplext objekt här, till exempel göra en sked eller någonting, då kommer man inte särskilt långt med en ritning eller en, så att säga, en plan eller en uträkning. Utan då övergår, så att säga, gränserna för mina kunskap i någonting som mera liknar en hantverksmässig eller då just som tar i backning att just den här biten trä måste jag behandla på det här sättet, med det här verktyget, på det här sättet. Tryck och hur mycket jag, så att säga, täljer, kvaliteten på mitt instrument och så vidare. Och där finner vi också ganska ofta, nu rasade en vattenflaska här, finner vi också till exempel i debatten kring hur mycket fisk som existerar, hur mycket torsk kan vi fiska, där då fiskarna då kommer till debatten med en lokal kunskap. Jag har fiskat i de här vattnen i 30 år och i, min far före mig, och jag känner de här vattnena och jag känner också till, jag har så att säga en erfarenhet, praktisk kunskap kring hur mycket torsk som faktiskt finns och hur de här fiskarna rör sig och så vidare, och kontra då så att säga den kungliga vetenskapen då, som representerat här av fiskeribiologer som försöker räkna genom inventeringar och så vidare då, räkna ut då hur mycket fisk som faktiskt finns kvar. Så det är ju en illustration på hur att den här motsatsförhållanden och spänningen existerar också. Vi kan finna det här i dagens samhälle och i aktuella debatter. Precis. Där någonstans har vi den här motsättningen mellan kunglig vetenskap och en mindre vetenskap. Och de står i motsättning till varandra. Ofta så är det då den kungliga vetenskapen som ofta får ett tolkningsföreträde, vilket gör att den här mindre vetenskapen framträder som paravetenskaplig eller protovetenskaplig. Vi har det här inom motsättning mellan kvantitativa och kvalitativa metoder inom samhällsvetenskap och humaniora till exempel. Där rigida förespråkare utav en kvantitativ metod snarare då skulle vilja säga att de kvalitativa metoderna är för vetenskapliga eller så vidare, och sen så vice versa då så finns det en kritik från de kvalitativa metodernas håll om att de kvantifieringarna så att säga förenklar alldeles för mycket och missar de specifika sakerna och de små detaljerna som kan vara nödvändiga för att förstå någonting. Och inom humaniora idag så ser vi kanske den här, vi har ju alltid utifrån den hermeneutiska metoden varit väldigt mycket kvalitativt inriktade, men i takt med att olika typer av digitala hjälpmedel, förmågan att digitalisera ett stort material, ett stort korpus, till exempel olika typer av texter, böcker och så vidare, blir allt mer, får ett allt större genomslag. Vi har sådana så att säga subdiscipliner eller så att säga rörelser som kallas digital humaniora. Så börjar den här så att säga motsättningen eller spänningsförhållandet, jag vet inte om vi ska kalla det spänningsförhållandet, men motsättning då börjar göra sig gällande också inom ett sånt kvalitativt fält, om man ska kalla det humaniora för fält, men discipliner som humaniora. Så att det här är någonting som så att säga återigen då kan illustreras med exempel som vi finner här och nu. Okej. Ska vi laga lunch? Ja, och så återkommer vi efter lunch. Okej, nu har vi fått lite lunch i oss och satt på vår eld här. Vi hoppas ni ser oss genom rökmolnen. Det blir lite special effects. Ja, precis. Det är 0 grader ute så att vi samlas kring lägerelden i ett försök att värma upp våra fötter. Nomaderna. Och vad är det då
med nomaderna. Och återigen då, ett sånt här begreppspar. Nomaderna skiljer sig från de sedentära eller bofasta på flera olika sätt. Och här igen då så kan man ju då tänka sig att återigen, de här rena begreppen, rena nomader, rena bofasta. Det finns en massa mellanlägen givetvis mellan detta. Migranterna, de kringresande handelsmännen, de kringresande smederna, hantverkarna och så vidare. Är så att säga figurer som befinner sig mitt emellan den rena nomadismen, den som aldrig så att säga blir bofast. Och å andra sidan då den fullkomligt bofasta människan eller samhället eller kulturen som befinner sig på samma ställe och lever av den jord som finns på en väldigt specifik plats. Så om man börjar med nomaden eller nomadismen då. Så för det första då, nomaderna saknar ju en permanent boplats. De flyttar inte för att de nödvändigtvis tycker att det är så roligt, utan för att deras så att säga hela liv hänger på att flytta. Framförallt då eftersom de flesta nomadiska folkslag är boskapsuppfödare och de måste flytta sina boskap för att hitta betesmark helt enkelt åt dem. Beroende på årstider, beroende på torka, väder, vind och så vidare. Och då menade Deleuze och Guattari att nomaderna förhåller sig till ett annat sätt till territoriet. Eller till, vad tog min kaffe? Står bredvid vattenflaskan där. Ja, där står den. Till ett annat sätt till territoriet än vad de bofasta gör. Så medan de bofasta bestämmer att den här biten land är min eller tillhör den här kungen eller den här feodalherren eller den här privatpersonen och den är så att säga min egendom, så har nomaden ingen territoriell egendom, utan för dem så är territoriet en serie reläer eller kopplingar, och nomaderna har då olika en helt annan kartografi än de bofasta. Nomaderna behöver inte nödvändigtvis röra sig exakt på samma sätt eller så vidare, utan följer så att säga naturens egna flöden och förändringar. Givet att det kanske regnar en viss period så styr nomaderna mot betesmarker som de vet kan bli bördiga. De måste hela tiden hitta vatten, de måste hela tiden så att säga hitta brännbart material, de måste gå till skogen ibland, även om de då ofta befinner sig i olika stepplandskap som är befriade från vägar eller liksom upparbetade platser. Även om det då finns en kännedom om var någonstans det finns vattenbrunnar, källor och så att säga, så rör sig nomaden utan att ha en övergripande plan, utan följer så att säga de här olika strömmarna och navigerar ut efter var någonstans nomadstammen då, eller nomadfolkgruppen då ska befinna sig vid en given tidpunkt. Den sedentära kulturen eller människan har tvingats till att bruka jorden på ett visst sätt. Den har ett begränsat yta som tillhör eller är uthyrd till den här familjen eller den här släkten eller klanen. Och ska då bruka jorden utan att utarma den, vilket ger den så att säga agrikulturella revolutionen när vi så att säga måste uppfinna olika typer av skiftesbruk och så vidare. Den bofaste befinner sig alltid på en plats som i sin tur är ett territorium som står under någons välde. Det kan vara att man äger sin egen jord, men det är oftast så, speciellt då om vi tittar historiskt, att är det någon annan som äger jorden inom till exempel feodalsystemet så ägde man ingen jord.
utan arrenderade den eller hyrde den av en furste eller motsvarande. Och återigen så finner vi alltså den här distinktionen som vi fann också i så att säga, statsapparaten, krigsmaskinen. I det här fallet då pratar vi utifrån, ska vi säga, en slags antropologisk aspekt kontra då, så att säga, nomaderna och deras sätt att leva kontra då de sedentära. Mm. Och där vi ser då det Kristoffer sa precis här nu, hur så att säga den här liknelsen då med statsapparaten med att handskas, beräkna. Jag menar, jord ska ju också manipuleras. Det är ingenting du bara lever utav, utan du manipulerar själva materialet i någon bemärkelse här. Att ge då avkastning och så vidare. Så att återigen finner vi då den här spänningen och relationen mellan så att säga det här, de här olika ontologierna som så att säga Deleuze och Guattari försöker sätta fingret på och illustrera då på olika sätt. Även boskapsskötseln ändras medan nomaderna så att säga för sina djur dit det finns bete för tillfället, där det är mest gynnsamt för dem att vara, så måste då den bofaste samla på sig sädesmaterial, gräs eller vad det nu kan vara och planera så att vi får en, den bofaste måste så att säga bli en administratör över sin egen boning. Han måste eller mindre skapa en slags statsapparat för sitt territorium och så att säga administrera detta eller byråkratisera sitt territorium. Och nomaderna och de bofasta har så att säga alltid, inte alltid kanske, men har för det mesta samexisterat. I den meningen att det har funnits nomadiska befolkningar i områden där det också har funnits bofasta och så vidare. Och det här har då ofta lett till konflikter. I den meningen att nomaden blir inte välkommen på privat egendom och så vidare. Och vice versa, det har alltid varit en konflikt i hur vi försöker territorialisera och hängna in nomadens land. Vi kan se det här i norra Sverige till exempel. Vi har en nomadisk kultur och sen så har vi en territoriell statsapparat, Sverige, som kommer och koloniserar Norrland och då ställs så att säga nomadernas boskapsskötsel då från att rennäringen står i opposition med territoriella regler, lagar, administration, vem ska få jaga, fiska, vem har rätt till gruvorna och så vidare. Det är sådana här typiska motsättningar mellan de sedentära och nomadiska folkslagen. Och i USA har vi och i Kanada, även andra länder, så har man ju så att säga gjort, då har man ju sedenterat så att säga nomaderna i form av att man då har gjort de bofasta, den ursprungsbefolkningen, indianerna då som då placerades i olika reservat. Precis, och fick ett eget territorium. Och samma sak med samerna i Sverige, deras nomadiska jaktlivsstil förbyttes mot ett ägarskap av renar som sedan då kunde beskattas och beräknas av statsapparaten. Och idag så lever ju många samer bofast samtidigt som det finns vissa som har bibehållit nomadiska inslag i sin kultur. Okej, så där har vi då nomaderna. Och det som är speciellt med nomaderna utöver detta då, att det är två stycken sociala former kan man säga då, sätt att leva och strukturera sina så att säga sociala hierarkier, så finns det en massa andra saker då, dels i relation till kriget som jag tror vi kommer till, men också till just den sociala sammanhållningen. Så i den bofasta befolkningen behöver nödvändigtvis inte ha en direkt sammanhållning. I Sverige till exempel, om jag är bofast i Sverige så kan jag relatera till andra svenskar och så vidare, ut efter att vi delar en uppsättning sådär, värden, värderingar och så vidare. Men jag kan förhålla mig till den anonyme medborgaren. Medan då de nomadiska folken eller kulturerna kräver en slags kåranda eller en slags gruppsolidaritet som verkar mycket mer direkt. Och det finns då inslaget av den här nomadiska gruppsolidariteten även i bofasta kulturer. Vi kan tillhöra en viss typ av
subgrupp i samhället som det finns fortfarande i bofasta kulturer, släktskapsrelationer, och det kan finnas andra typer av sällskap som då har den här, baseras på den här gruppsolidariteten. Ja, frimurarna bland annat. En sån. Frimurarna, ja precis. En andra ordenssällskap också naturligtvis. Och det här kallade Ibn Khaldun för As-Sabiyya. Det var hans beteckning på gruppsolidaritet och hans analys av de beduinska nomaderna. Nu börjar det bli varmt här med mina fötter. Och så. Ja, det börjar, vi gör... Vår eld gör sitt jobb väldigt, väldigt bra kan vi säga. Jag måste bara gå bak och kolla så att det inte... Kameran smälter. Ja, det ser bra ut. Ja. Var var vi? Ibn Khaldun As-Sabiyya. Så gruppsolidariteten då är det som håller samman beduinerna, och det är det som skapar deras så att säga gemenskap och gruppsolidaritet. Och den här är som allra starkast när beduinerna då är i sitt allra mest nomadiska tillstånd. När man driver sina djur och vandrar och inte har ett fast territorium. Men Ibn Khaldun ville förstå hur just de hur de arabiska imperierna växte och hur de sina föll. Då har vi den här rörelsen från att någonting konsolideras till att något faller. Samma fråga som Deleuze och Guattari ställer sig här. Och då menade Ibn Khaldun att den här As-Sabiyya den avtar när beduinerna skapar imperier eller skapar stater. När de blir bofasta, när de så att säga börjar ackumulera rikedomar som de har skaffat sig genom sina krig. Och när de har så att säga börjat lägga ett folk under sig med beskattning och så vidare. Skapar stora städer, vi har allt från Kairo till Granada i Andalusien till Bagdad och så vidare. De här stora imperierna. Så då menar Ibn Khaldun att då börjar den här As-Sabiyya gruppsolidariteten att urholkas när det blir bofasta kulturer. Och det går så långt, och han menar att inom 7-10 generationer av beduiner som har blivit bofasta så kommer det här staterna eller stadsstaterna eller imperierna att så att säga rasa. Någonting som också då delvis händer på 1400-talet, och sedan så kommer Reconquista och spanjorerna och... Ja, sen har vi det ottomanska riket, men det gick ju samma öde till mötes inom de märkes också. Precis, det ottomanska riket förekommer här och... Romarriket naturligtvis. Romarriket, ja precis, som stötte på sin största fiende i de germanska... Goterna om vi läste. Goterna, ja precis. Ja. Och vi har... Har vi mer moderna exempel på detta? Ja, kanske ett visst del att både det franska, så att säga, kolonialimperiet, det tyska och framförallt det engelska sedermera följer de här utifrån att de så att säga inte gick att hålla ihop längre än det var. Nej, precis. Och här finns då en Deleuze och Guattari gör en slags omtolkning kan man säga utav ett stycke i vad som på kristenhet heter Gamla testamentet och Fjärde Mosebok, men Midbar på hebreiska, det vill säga när Moses, när israeliterna har vandrat ut ur Egypten där de var förslavade, så under ledning av Moses så flyr de in i öknen, Sinai öknen, och där då så påbörjar de en vandring, men Moses han tänker då att nu måste vi organisera oss. Målet med den här vandringen i öknen är att vi ska återvända till vårt land, det heliga landet av mjölk och honung, och vi ska så att säga kriga oss fram dit. Så Moses enligt Deleuze och Guattari formerar en slags krigsmaskin i Sinai öknen där han då, det första han gör är att mönstra på de 12 stammarna, 12 Israels stammar. Han räknar dem och samlar dem som en krigsstyrka. De är då, blir det liksom 11 krigiska enheter som sedan då klanmässigt eller stammässigt då bildar ett slags kompani.
förutom då leviterna som då får i uppgift att sköta hand om förbundsarken och så vidare. Sedan så sker det olika saker här. Israeliterna trotsar Gud och så vidare, Herren. Och för att så att säga nollställa den här krigsmaskinen så är Moses, eller via Gud då som ger honom instruktionerna, är de förvisade till öknen i 40 år. Och detta gör att det kommer komma fram en ny generation av krigare som är så att säga rena i tanken, om man säger så. Och sen då, efter de här 40 åren, så börjar den här krigsmaskinen att kriga. Och det här är då, och det är egentligen här då som vi kommer till det här i det mera avslutande då, men här krävs det inte bara en krigsmaskin, utan också vad Moses har är ju också en form av statsapparat som han börjar instifta. Han stiftar en lag, Moselag, som kommer från Herren, baserat på de 10 Guds budord och sen så ett antal tillägg. Så att det börjar komma en sån här legislativ makt och en ordning där olika människor har olika funktioner och status och så vidare. Sedan får den här krigsmaskinen tar så att säga kriget som sitt objekt i denna så att säga när Moses statsapparat möter den israelitiska krigsmaskinen, och då börjar de att lägga återta Israel eller Kanaans land, och de gör så på ett grymt sätt. De dräper kvinnor och barn och jämnar städer med marken och intar till slut då Kanaans land eller Israel och så vidare. Och det här kan vi då, det här så att säga bildliga, eller ja, exemplet då som kommer från Bibeln, kan vi då, vi kan välja att titta på en mer modern konflikt, nämligen konflikten i Irak, där vi å ena sidan då har så att säga en stor krigsmaskin, men också under statsapparatens makt USA, som störtar Saddam Husseins regim. Saddam Hussein kom från staden Tikrit. Han var sunnimuslim, och precis som i grannlandet Syrien så var det ju ganska mycket av människor av hans klan, alltså Tikrit. Och de som kom från Tikrit var ganska mycket kärnan i Saddam Husseins så att säga diktatur. Här kommer då USA, invaderar Irak, river ner statsapparaten. Plocka ner, här kan vi då se också en särplockning av själva statsapparaten som då gradvis gjorde. Man invaderade landet, man tog territoriet, man lät vissa delar av statsapparaten förfalla. Man debatiserade, alltså Baathpartiet var ju Saddam Husseins parti, man debatiserade hela landet, upplöste militären. Vad hände då sedermera? Jo, det kom en krigsmaskin uppstod, en nomadisk krigsmaskin kan man säga, då i termer av Al-Qaida i Irak. Ledd av en person, Juranier var han väl, Mohammed El-Zakari. Och nomad i meningen att de hade inget territorium? Hade inget territorium, man bedrev också kriget på ett väldigt nomadiskt sätt, i den bemärkelsen av att man var ju en slags grillarörelse som slog till, drog sig ifrån. Man försökte skapa ett inbördeskrig, för att det var det sättet man tänkte sig då att man skulle få makten i landet igen, nämligen att skapa ett inbördeskrig mellan de stora klanerna sunni och shia, även om man var en del av samma religion, delarna i detta. Man var oerhört grymma, man sprängde, man halshög, man gjorde, ni minns säkert det är inte allt för långt tillbaka i tiden. Den stora krigsmaskinen, statsapparaten i USA, slog ner detta. Och hur slog man ner Al-Qaida i Irak? Jo, genom att så att säga få kontakt och enrollera olika lokala stammar i Irak. Alltså den nomadiska, man använde nomadisk krigföring för att så att säga slå sönder den nomadiska krigsmaskin på något sätt man hade emot sig. Och lyckades med detta. Och sen av olika anledningar så blev det ju så att USA lämnade Irak. Spillrorna av Al-Qaida i Irak tog sig in i en annan statsbildning, statsapparat som höll på att falla genom inbördeskrig, nämligen Syrien, kunde omgruppera och komma tillbaka än starkare i form av det vi känner som Daesh eller IS eller ISIS. Och som då tog ett stort territorium
och sen försökte då bygga upp en statsform, en statsapparat i detta. Men där någonstans så kollapsade även den. Ja. Och Daesh är åter till sin krigsmaskin utan territorium och har säkert inte sagt sitt sista ord ännu. Nej. Utan bedriver det som vi kallar för terrorism, men som också går att benämna som en form av gerillakrigföring. Fast då med en globaliserad räckvidd, kan man säga. Mm. Så det här är ett exempel då. Alltså vi nämner detta och tar denna omväg så att säga, för att illustrera hur så att säga de här organisationsformerna som Deleuze och Guattari då sätter samman i termer av en ontologi, hur den då så att säga kan tas ner från det här abstrakta resonemanget ner till så att säga dagspolitiska händelser. Och det, är ju ett försök då att så att säga få empiri alltså på det här väldigt, väldigt teoretiska verket. Precis, så det som då är anledningen till rubriken för hela kapitlet 12-27, det var året som Genghis Khan dog, om jag inte minns fel. Ja, det var det nog. Ja. Och det som Genghis Khan lyckades med var ju att skapa världens största imperium och till dags datum. Det är inte överträffat i storlek. Och han började som en nomad, tillhörande en nomadisk stam i Mongoliet, och gjorde så, det som han gjorde som var så effektivt var att han lyckades införliva nomaderna i sin krigsapparat. Han lyckades organisera dem, och han organiserade dem på ett speciellt sätt som var lyckat, kan man ju säga det utifrån det här perspektivet då. Han tog territorium efter territorium, och när han hade besegrat så gav han, så att säga, de man hade besegrat gav han valet. Antingen så införlivas du i min krigsapparat eller så dräper vi dig. Så att det var inte så mycket val man hade. Men det som Genghis Khan då gjorde var att han tog och blandade människor utifrån vilken religion, vilken etnicitet, vilken, det spelar ingen roll. Det fanns till och med kristna soldater i Genghis Khans armé, och men bakgrunden spelar ingen roll, och han blandade med flit de här för att så att säga bryta upp de gamla klanstrukturerna, de gamla stamstrukturerna, och sedan så skapade han en sån här pyramidal organisation där 10 soldater hade en ledare, och sen så 10 sådana ledare hade ytterligare en ledare, så det blev en pyramid. Och sedan drog han fram över hela Asien i princip, nådde ända fram till Europa, och hade så att säga en militär teknologisk innovation som väldigt många stod chanslösa till. Så nomaderna var boskapsskötande krigare, kan man säga. Gjorde ingen större distinktion egentligen mellan vad boskapsskötare och krigare. Det var så att säga två sidor av samma mynt här, eftersom de här klanerna och stammarna stred ofta sinsemellan. Så att närheten till krig fanns alltid hos de här nomaderna. Och det man gjorde var att man hade skapat det som är ett begrepp här som är, i svenska översättning är anordning eller assemblage, yeah. Assemblage på engelska är då att de förenade att kunna rida, de var världens bästa ryttare på 1200-talet, och sedan så en häst och en ryttare och sedan ett svärd eller en pilbåge gjorde att man fick en extremt mobil armé. Någonting som kunde bryta sönder fortifikationerna och de stationära stadsstaternas försvarsmurar. Som kunde dyka upp från ingenstans och så vidare. Och som dessutom var beväpnade med vad som då jämfört med många andra, bland annat europeernas, var bestyckade med svärd, sablar. Och sablar som då kunde, på hästryggen så kunde man attackera från sidan,
på ett helt nytt sätt. Och den här Genghis Khans imperium står sig ett tag. Hans, det ärvs till hans söner och så vidare. Och blir då så att säga världens största. Som går från så att säga en nomadisk stam till att bli ett jätteimperium. Världens största skådade imperium. Och sedan faller det här imperiet samman. Och det är just här då som i den här... Varför alla dessa begrepp då från Deleuze och Guattari? Jo, det är för att hitta nya vägar in och förstå den här dynamiken som sker. Det som så att säga ger Moses möjligheten att erövra Kanaans land, och för att göra det så skapar han en krigsmaskin i Sinaiöknen. Och Genghis Khan erövrar halva världen tack vare att han så att säga lyckas organisera nomaderna på ett speciellt sätt. Och samma sak då kan vi ju se sen till och med i den moderna krigsföringen då, där vi har väldigt etablerade nationalstater och så vidare, men det finns en helt annan världsordning som drivs av högteknologiska vapen vars syfte är att just vara, på samma sätt som nomaderna på Genghis Khans tid så att säga kunde vara snabbare än sina fiender genom att de var goda ryttare och kunde transportera sig väldigt snabbt, så ser vi paralleller till dagens krigsföring där vi har interkontinentala ballistiska missiler, jetflygplan, till och med vapen som koordineras från rymden och så vidare, som konstituerar ett så att säga ett fredstillstånd förvisso på global nivå. Vi ser Kina, USA och Europa lever i en slags fredstillstånd, och vi ser istället lokala inbördeskrig som kanske är proxykrig för imperier. Men det som händer är att länderna fortsätter, även om kalla kriget var den liksom mest intensiva kapprustningen, och så är det återigen den här kapprustningen om hastigheter. Om jag bygger ett vapen som kan gå så här fort, så bygger jag ett missilförsvar som kan motverka det, och då måste jag bygga ännu en snabbare missil, ännu ett snabbare jaktflygplan, och det blir en kamp om hastigheter, och att de här hastigheterna är det som sedan kommer att avgöra vem som kommer att kunna lägga ett visst territorium under sig. Ska vi ta en paus? Vi får nog ta en paus nu. Ja. Nu har den här elden verkligen börjat, de här stora stockarna har tagit eld här nu.